Dansbandet Vikingarna gör comeback efter 12 och ett halvt år borta från dansbandsscenerna. På måndag kommer bandet tillbaka när de spelar den 9 januari och då utan sin frontman Christer Sjögren. Men bara några veckor senare, den 23 januari, ansluter sig Christer Sjögren till bandet igen och gör ett gästinhopp som sångare i sitt gamla band.